där nere. Han kommer komma upp igen. Han är där, titta. Ja, där ja. Ta han då. Ja, det är säkert. Han kanske har syrebrist. Ja. Nu ska du ta han i stjärten. Ja. Ja. Nej. Yxtaholms slott i bakgrund. Här kommer de. Janne och Marianne. Fast det är den andra Janne.